Ram Riyad Radi har fått avslag på sin asylansökan. Han har överklagat men funderar ändå på att återvända till Irak. Den stora frågan är om han vågar. يعني هسه انا الله ينطي يعني العراقيين تعذبوا هواي زين اجوا من هناك من العراق معذبين يعني ضيم وقهر وميليشيات وقتل يعني اجينا هنا غير نشوف حياتنا. På det här kaféet i Malmö finns en frivillig verksamhet som stöd både för papperslösa och för den som vill återvända självmant. Och Mohammed Khurshid som ansvarar för verksamheten tycker det behövs just mer stöd för att få folk att återvända. Problemet är att det finns ingen resurs idag, inte bara i Malmö, det finns inte i hela Sverige att ta emot de människorna som behöver stöd och hjälp. Över 40 000 personer beräknas gå under jorden efter att ha fått avslag på asylansökan de närmaste åren. Regeringen vill att fler ska avvisas med tvång. Polisen ska ges rätt att göra kontroller på arbetsplatser utan brottsmisstanke. Och om de då avslöjar illegal arbetskraft ska också arbetsgivaren straffas med dryga böter. Det gör det möjligt för människor att upprätthålla sig illegalt i landet genom att ge dem möjlighet till en inkomst. I nuvarande politiska klimat får ett sånt här förslag stöd här i riksdagen. Kritik kommer främst från Vänsterpartiet som tycker förslaget kan vara kränkande. Dels så skapar ju en märklig otrygghet och risk för att det blir vissa typer av företag, vissa med risk för att det blir liksom etnisk profilering och urval som drabbas. Det är klart att integriteten ligger i ena vågskålen här. I andra vågskålen så handlar det om att människor faktiskt utnyttjas. Polisen ska också få göra fler ID-kontroller och ta fingeravtryck vid utlänningskontroller. Men förslagen ska ut på remiss och lär inte kunna börja användas förrän nästa år. Och det tycker Moderaterna är för sent. Jag skulle säga att regeringen missköter återvändandet. Vi är på väg att få ett skuggsamhälle i Sverige som snart uppgår till 70-80 000 människor. Det regeringen gör, det är väldigt lite och det kommer tyvärr också väldigt sent.